Du tar ditt jobb på allvar. Det är det jag gillar med apor. Och bry dig inte om vad folk gör där inne. Var inte nyfiken, för då råkar du i trubbel. Nicke lovade att vara snäll. Men en liten apa glömmer ibland. Och det där såg ut som en zebra och en leopard. Det här var det bästa partyt Nicke någonsin sett. Vi måste fråga Glas om han verkligen vill att hela rummet ska vara den här fula färgen. Nicke undrade om giraffen bodde här med en vän, som mannen med den gula hatten. Giraffen och zebran sa inte hej. De kanske inte såg Nicke i mörkret. Det var inga djur som var här. Det här var verkligen underligt. Skuggorna från möblerna såg ut som djur. Han ville väldigt gärna visa det här fantastiska för några andra. Stoppa den där apan! Apa målar rum. Målarkvinna upprörd. Det måste vara Nicke. Det är bara en fågel. Nicke tyckte att hans fågel var okej, men han kunde göra en kanin mycket bättre. Vadå? Din kanin? Jag vill prata med dig, Nicke. Nicke! Har du målat ett rum, din olydiga apa? Jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig, Nicke. Alltså, jag har... Tacka honom! Tacka honom! Tacka honom! Vet du, jag trodde nästan att det där var en häst. Men wow, det är en zebra! Bara ett geni eller en apa kan göra något sånt här. Jag kan hyra ut det här som glaspalatsets djungelrum. Nicke, glaspalatset är alltid halvfullt, men med fler sådana här specialrum så slår jag vad om att det snart blir fullbokat. Haft en bra dag? Ja, Nicke fick ett jobb idag och det funkade jättebra. Hundis verkar glad att vi är hemma. Hundis var verkligen glad över att Nicke var hemma igen. Och ute på stan verkar det fungera bra. Jag tror bara att han är hungrig.